Då är vi tillbaka till midsommarfirandet på Värmdö. Det är Värmdö, Ingel. Djurö. Djurö, ja, Djurö. Men Djurö är en del av Värmdö. Är det så? Det är nu utanför Värmdö. Ja, men det är Värmdö kommun i alla fall. Ja. Ja, just det. Midsommarfirandet på Djurö i Värmdö kommun. Just det. År 2006. Det är fredag den 23 juni. Och alldeles strax som börjar med ringdansen. Den ska jag resa med så vi får en lite bättre vy. Blandat unga som gamla. Vad kan det vara? Ett par hundratal personer här. Faktiskt, jag får intrycka det mest barn. Och den här gången idag, det blåser väldigt mycket jämfört med förra året. Och lekledaren talar om vilka sånger man ska sjunga här. Jag skulle ha en megafon. Och en snus. Nu blir det två ringar.